Vi har undersökt möjligheten att etablera en bilpool i en mindre tätort. Som exempel på detta så har vi då använt Dalslånget som vi ser här, som är en ort på 1300 invånare i Dalsland. Och det vi har kommit underfund med är att det ska gå alldeles utmärkt att starta en bilpool trots att den här orten är ganska liten. Jo, men det började faktiskt med att vi fick ett behov från Stenebyskolan som anordnar högre utbildning här på orten. Och de vill gärna ha ett sätt att tillhandahålla bilar till sina studenter men också sina anställda. Men de vill gärna att äga bilarna själva och de vill gärna dela på kostnaderna. Och då plockade vi fram modellen med bilpool som finns på många andra lite större ställen. Som är ett sätt att organisera gemensam bildelning, antingen i en förening eller som ett företag. Så delar man på de fasta kostnaderna och var och en tar ansvar för de kostnader som uppstår när man kör bilen. Då blir det väldigt, väldigt billigt för väldigt många. Ja, för att ta reda på om det faktiskt skulle funka i Dalslånget ville vi utgå från de behov som finns lokalt på platsen. Så vi gick ut och frågade både företag, vi var ute och pratade med föreningar, med de större institutionerna och lokalbefolkningen för att se vilka behov som finns idag. Och behov finns både av personbilar och det vi upptäckte av minibussar. Det visades när vi pratade runt att kyrkan, idrottsföreningen och skolan allihop hade behov av minibussar men inte riktigt tyckte att de hade råd. Och skulle de kunna dela på minibussar i ett sånt här system så skulle det vara en fin affär för dem. Och kanske för privatpersoner som kan behöva sådana bilar ibland också. Men det gällde även vanliga personbilar som rätt många dalslångenbor faktiskt var intresserade av att kunna dela med andra. Så sammantaget så kan man säga att vi tog alla de här behoven och den kunskapen som vi har kring vad det kostar att dela bil och vad man behöver nå upp i för ekonomiska volymer och räknade på detta. Och med de räkneexempel vi gjorde så såg vi att det faktiskt är fullt möjligt att skapa en ekonomiskt hållbar modell för en bilpool i Dalslånget. Och alla de här räkneexemplen och alla våra slutsatser och alla andra fakta har vi samlat i en liten handbok som vi tänker att den kan vara av intresse för många andra små orter i Sverige som har liknande funderingar. Och den handboken, den kan man beställa från den här adressen. Yeah.